kärre tid. Det blir i Brevens bruk, det blir på Bruksteatern. Ni är välkomna. Köp biljetter nu. Nu ska vi dra igång det här. Nu är det dags. Och nu, ja, alltså jag har ju bett mina grannar att de ska komma och visa upp sig. Och ta nu emot dem med en varm applåd när de kommer. Är ni klara? Ja, kom in! Hej! Kör vi! Hej! Nu drar vi igång det här. Vi vill sprida solsken när mörkret knackar på. Mycket mera solsken, det är väl skönt att få. Man kan bli less av stress och press. Ta emot vårt SOS. Vi vill sprida solsken när mörkret knackar på. Mina damer och herrar, Åsa Bergfalk och Stefan Jansson. God afton och välkomna till Bruksteatern i Brevens bruk. Det här, förstår ni, kommer att bli en härlig kväll. Och, nej, jag kan ju inte ha munskydd, det går ju inte. En kväll som ni sällan varken hört eller sett tidigare. Oj, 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 vad vi har längtat efter er. Och vi hoppas att ni har längtat efter oss, för nu äntligen får vi ju kramas igen. Alltså, det var ju inspelat bara. Det var ju bara för att lura er. Men vet du, jag har tänkt på under det här året när man har använt såna här. Många har använt dem och de har varit bra. Och vi kommer att få lära oss att ha dem här. Men bakom, ni vet, man kan ju vara vem man vill. Det är säkert. Så jag kan ju säga att jag kan ju lura er hur lätt som helst. Jag säger så, jaha, nu ska jag sjunga en bit igen. Ja, bra, nu ska ni få höra. Arinkeri, arinkeri, arinkeri. Oh, what a tune for crooning. Ett munskydd om man blir Jimmy Durante, det är inte så dåligt, va? En del som får jobba på i hela sitt liv kan ta dem för. Nu, audition. Och det är så kul, jag har fått så många anmälningar. Vi ska se, jag ska ta fram min lilla lista. Vi har en grupp, det är en damkör. Hesa Fredrikerna, var sitter ni? Hesa Fredrika, är det ni som sitter där uppe? Vilka är ni? Stripperna från Striberg? Jaha! Då kan ni sitta ner så länge, vi återkommer till er. Vi börjar med
Nej, men vi kan börja här. Edvin Gärdes Smyg. Ja, det är jag. Det är, är det du? Ja, du är ju här. Just ja. Välkommen. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Den här publiken längtar efter underhållning. Ja, det ska äntligen de. Får vi ju spela för dem. Ja, ja. Och du kan underhålla. Jag kan underhålla. Vad kan du jag kan imitera. Ja, vad bra. Kör någon imitation så får vi gissa. Det här blir mycket spännande. Där ligger de långa. Ja. Där ligger de korta. Och där ligger de planhyvlade. Ja. Tack så mycket. Vänta. Tack. Vem var det? Hörde du inte det? Nej. Det var Plankrulle på Brädgården. Va? Jo, men han pratar så där roligt. Jo, men vi måste för han läspar. Det hördes väl inte att du läspar när du sa det? Nej, men du skulle höra när han presenterar sig. Jaha, så det blir roligt då. Vad heter han? Roger Friedman. Ja. Jag hör ingen läst nu. Nej, men han kallas för Sossen. Ja. För han är socialdemokrat. Ja. Då hör man det, Sossen. Ja. Jo, men du. Så det blir jätteroligt. Ja, det blir roligt. Och du skulle höra när han ropar på sin fru. Vad heter hon då? Vad hon heter? Ja. Harriet. Ja. Och vad kallas hon? Susanne! Ja. För då hör man. För att hon men kallas. Tror du inte det borde vara någon känd person så att alla känner igen? Så vi får, ja. Förstår du? Ja, det förstår jag. Ja, men då. Det kan ju inte vara... Nej, ja, just det. Ja, men då har jag. Välkomna till Bäst i test. Tack så mycket. Tack. Nej, men vänta lite nu. Skulle det där vara Babben? Nej, det skulle vara min syster när hon imiterar Babben. Ja. För jag kan imitera min syster. Ja, men, vänta. Och här kommer ju Babben. Ja, det är jag som är bäst i test. Ha? Ingen protest. Jo. Ja, den här lilla Gollum här nere, det är David Sundin. Ja, tackar. Ja, det är ju jag som är den roliga av oss två då. Nej, det är du inte. Du är fjolheten sorg. Ja, men utan mig ingen underhållning. Jag sprider ju åt mig som en oljefläck i alla kanalerna. Skicka alla pengarna direkt från Kulturrådet till mig. Ja, men jag då, Babben. Håll käften, sjunga för dig också. Ajajaja. Jag vill sjunga en blues och jag sjunger väldigt ofta. Tackar, tror jag vi säger där, va? Okay. Ja, och presenterar nästa tävlande. Det är Anders Ankan Johansson. Varsågod. Jaha. Hallå Hjalmar, vad roligt att se dig. Ja, alltså. Kul. Tjena dig, vad kul att se dig. Jag fattar inte hur du får till den där topsen uppe på huvudet på den där visen. Alltså. För jag har ju håret så här. Ja. Och ibland har jag håret på det här viset. Ja. Och ibland när jag är med på spåret, då har jag håret på det här viset. Ja, det är så roligt att man får vara med och vara så här barnslig på bästa sinningstid. Ja. Alltså. Du, en dag, Hjalmar, då ska mitt namn, det ska lösa i neon på alla teatrar i hela Sverige. Oj, hur ska det gå till? Jag ska byta namn till Nödutgång. Ja. Du hittar nödutgången själv. Vem var det sen? Jo, vi har Eva Rydberg med också. Och det är... Hjalmar! Hej! Ja, Eva! Och var är den andra Eva då? Den andra är jag, Eva! Ja! Hej! Och där är du! Och du lyser som en vissen solros! Ja. Nu sjunger vi! Nu sjunger vi! Är det mig? Kom och vilka din fot! Man går fram och tillbaka, arenan och Madrid. Ding dong, ding dong, ding dong, arenan och Madrid. Nu är det sol och förrymmar. Ja, nu svänger det. Ding dong, ding dong, ding dong, arenan och Madrid. Vad bra vi var. Va? Det var bra. Tack snälla. Ni ser vad mycket talanger vi har. Och nu kommer du också. Mm. Vad ska du göra? Jag kan sjunga som Carola. Kan du sjunga som Carola? Ja, det vill vi höra. Mm. Ja. Fångad av en stormvind, fast för dig, ingenting kan hindra mig. När det blåser i mitt hjärta. Det
det är bra, det är bra, det är bra. Men vi går inte på det där en gång till. Jag har redan skojat med dem om munskydd och sånt där. Så ta av det där. Du kan ju inte sjunga som Carola. Va? Det var jättebra. Du får en roll i den här julkabarén. Du kan vara med och sjunga någon sån där svår bit. Ja, ja. Räven raskar över isen. Hallå, jag ska vara med. Vad är det med dig nu då? Ja. Ska du vara med? Ja, det är klart. Men det kan du, du kommer också med munskydd och det går ju, det begriper du själv. Du kan inte blåsa trombon genom ett munskydd. Lugnare får du väl höra. Ah. Det var den känsligaste dragbasun jag har hört på länge, det måste jag säga. Sätt dig, du kan vara med du också. Det är bra. Ja. Då ska jag ta den första. Jag vill gärna också sjunga en bit. Ja, men du har redan varit med och gjort en massa saker. Ja, men jag vill gärna sjunga en julbit. Ja, men du har ju ingen munskydd. Nej, och det är ju så bra, för jag har ett partytrick. Va? Jag sjunger med munnen stängd, så jag behöver inte ha någon munskydd. Alltså? Kan du gapa? Hur fan får du plats med orkestern där inne? Hörrni, de här ligger ju slängda överallt. Och jag vet inte, jag måste nästan fråga er. Hur många av er som är här idag har åkt på en sån här? Är det någon idag? Där sitter någon. Och där har vi någon som har provat lite också. Ja. Och där uppe, oh, hela alla stripperna från Striberg. Alltså ni var påklädda där, ja. Nej, men jag tänkte vi skulle sjunga en liten kuplett om det här. Om jag sjunger, hänger ni på? Det är för jävligt vad vi fått ett bra i hela mänskligheten. Vi har fått cyklar i våran stad som drivs av elektriciteten. En hoppar på och så står den still och bara vrider på gasen och far iväg som en skollad sill. Och det går fort som bara fasen. För hej vad det går i vinklar och vrår. Gud skyddar de som stirrar och står i vägen för det moderna som går här så tvärs i hela staden. Jag tar en vers till. Ja. Jag har en om Hilda. I förrgår skulle mi Hilda gå på något frikyrkomöte. Hon tog en spark med en motor på, för hon är lite bakom flöten. Hon for iväg som en rymdraket och sedan hörde jag skrällen. Där hängde Hilda mot ett staket. Hon körde rakt fram i rondellen. För hej vad det går i vinklar och bråk. Gud skydde de som stirrar och står i vägen för det moderna som går här så färs i hela staden. Raida di da di raida di da raida di da di raida di da raida di da di